En broiler? Är inte det typ en kyckling? En gödkyckling. En kyckling som man stoppat i jättemycket mat och som inte fått springa runt för mycket så de får. Som ett riktigt feta. Ja, riktigt feta. Och en broiler är då en politiker som redan vid barnsben så har man sett att det här är en förmåga som vi ska satsa på. Som man har skickat på kurser, som man har uppfostrat och fått uppdrag och sådär. Och fått mer och mer förtroende. Så man ska se till att de ska kunna vara en del av kärnan i partiet. Va? Och det har ju alla partier har ju broilers, och det som skiljer dem från hur det var förr är ju att förr hade man kanske haft ett vanligt jobb och så kunde man gå in och bli politiker lite grann som en hobby först och sen kunde man bli vald. Idag så är det ju alla grupper specialiserade. Man börjar i fotboll redan när man är jätteliten, i skolan börjar man tidigare, va? Vi börjar i skolan vid 2 års ålder. Va? Så att det här har gjort att även politikerna har tvingats bli experter, och då måste man börja på tidigt stadium. Vilka broilers finns det, alltså, som är i riksdagen idag till exempel? Ja, finns det någon av dem här som har levt utanför den politiska världen? Anders Borg är den där jag kan komma på som hade jobb i finansmarknaderna av ministrarna. Av de ministrar som vill komma in så är det väl de flesta. Det är han Österberg, Sven-Erik Österberg. Ja, sista arbetaren tror jag. Så det är väldigt få. De är experter, va? Och vi röstar ju också oftast på sådana som kan sin sak. De måste kunna språk, de måste veta hur det fungerar i EU. De måste ha kontakter i Washington. Jag menar, de måste ha den här kompetensen, specialkompetensen. Och då, det kräver att man börjar på tidigt stadium. Och då, så att politiker har faktiskt förändrats, alltså det yrket, ja, har förändrats. Det har blivit ett yrke kan man säga. Det var det innan nu? Nej, inte på samma sätt. Och riksdagen träffades ju förr, bara under någon månad kanske. Så att huvuddelen av tiden så ägnar man sig åt andra saker. Så åkte man in till riksdagen och jobbade där ett par månader. Sen så åkte man hem till jordbruket eller professortjänsten eller... Man kanske var landshövding, va? Mm. Och så blev man då statsminister under ett tag. Så åkte man tillbaka och fortsatte att vara landshövding. För det var mer som ett sidojobb kan man säga. Och idag är det så att politikerna är politiker i första hand. Och sen har de kanske något annat de pysslar med som sidoarbete.